Hej! Skönt att springa lite. Då kommer man igång så här. Välkomna till min examenskonsert. Vad kul att ni är här. Jag ska flytta lite på mig medan de roddar. Ja, det var kanske en lite okonventionell start. Det första ni fick höra nu är Basta av Folke Rabe. Folke Rabe var en svensk kompositör. Kommer inte ihåg när han föddes. Han dog 2011 tyvärr. Trombonist och på mycket med elektroakustik och så här. Men han tyckte också om att skriva lite annorlunda saker. Och det här var då ett lite annorlunda verk som ni kanske hörde. Det var faktiskt det verket som jag också skrev mitt examensarbete om. Och jag skrev ett konstnärligt examensarbete. Och då skriver man mycket om processen och att öva in någonting, i alla fall om man håller på med klassisk musik. Och kanske av någon aspekt av ett verk. Så det jag funderar på mycket när jag har övat in det här är liksom hur... vad ska man säga? Det är lite, man gör lite konstiga saker. Man sjunger i trombonen. Man ska dra draget ut och in och så vidare. Det brukar kallas alternativa tekniker. Och jag funderar på liksom vad det tillför till musiken och vilka känslor det kan skapa. Ja, lite lätt om det. Och sen har jag också lagt till lite rörelse till det här. Med någon slags tanke om att det ska bli lite lättare att förstå verket. Ni får berätta efteråt om det blir lättare att fatta. Nu har jag bjudit upp lite fler personer här på scen. Även om det här första liksom liknar större delen av det man gör på musikhögskolan, står och övar ensam, så spelar man också tillsammans med folk. Och med mig upp på scen har jag Karl Appelgren, Jonas Brodin och Elias Fridolfsson. Ge dem en varm applåd! Vi ska nu spela ett stycke av en fransk kompositör, Eugène Bossa. Han har skrivit en trombonkvartett, och det här är en ganska vanlig sättning kan man säga. Fyra röster, så får man en bas och en tenor och en alt och en sopran. Fast nu spelar vi alla tenortromboner och en bastrombon. Mycket nöje! Thank you.
Vilken innest att få spela med såna här härliga musiker på sån här galakväll, känns det som, nästan. Nu ska vi se. Nu ska jag lyckas med ett annat konststycke. Och det är att prata till längre för att de ska hinna rulla om scenen här. Utan att ha förberett allt för mycket. Jag stod här innan och fixade lite. Vi ska få höra någonting lite annorlunda. Jag kände när jag funderade på vad jag ville göra på min examenskonsert. Det var ganska tydligt redan från början att vi spelade ett visst stycke. Och det är Derek Bourgeois trombonkonsert. Som ni ser här, Opus 114. Och jag ville väldigt gärna göra det med blåsorkester. Ni som känner mig och har växt upp familjen i alla fall, ni har koll på. Jag har spelat blåsorkester sen jag var väldigt liten. Och det är sån här, det är något speciellt sound med det som jag tycker är väldigt nice. Det låter luftigt och musiken lever på ett annat sätt. Så när jag började planera för den här konserten för 2 år sedan typ. Jag började tänka på den här konserten för 2 år sedan så tänkte jag, men jag ska ha en blåsorkester. Och sen på något sätt så lyckades jag skamra ihop en blåsorkester. Det är folk som är med här, det är studenter på KMH. Det är lite studenter från Lilla Akademin som ställer upp och spelar bara för att de tycker det är kul. Och jag tycker det är extra kul, såklart. Så vad är det som är så speciellt med det här stycket då? Ja, det är inspirerat av lite olika. Derek Bourgeois, han är en brittisk kompositör som har jobbat mycket med blåsorkestrar. Och han fick en förfrågan från den brittiska trombonfederationen, tror jag de heter. British Trombone Foundation, Federation. Om att spela ett stycke, eller skriva ett stycke för trombon och orkester. Det finns i flera olika utgåvor. Och titta, det är redan färdigt. och då tog han lite inspiration från alla möjliga håll egentligen när han skrev det här stycket. Finns både jazzinfluenser, lite med antik. Han är väldigt inspirerad av marschmusik. Så den första satsen är en marsch. Den andra satsen är, vad ska man säga, lite brassbandsinspirerad. Den är väldigt koralig och väldigt varm, fin klang. Och det sista är en lite jazzinspirerad, snabb sista sats. Innan dess dock så ska den här fantastiska orkestern spela ett stycke för sig själva. Det är nämligen så att det är tröttsamt att spela trombon. Så jag tänker ta en liten paus medan de spelar. Och det här stycket, October, som kommer nu, det är
skrivit av Eric Whittaker. Han är ju körkompositör egentligen. Han skriver mycket för kör. Han jobbar med väldigt tajta klanger. Det skimrar väldigt mycket kan man säga. Men nu har han översatt det till ett stycke för blåsorkester istället. Och det är faktiskt originalmusik för blåsorkester. Och ja, det är nästan lite filmiskt skulle jag vilja säga. Ni får avgöra själva. Nu tror jag, är vi alla på scen? Då ska jag kliva av och sen ska jag bjuda ut vår dirigent, Matthew Rhodes. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Tack till, man kanske ska säga några tack innan man slutar. Tack för att ni kom. Tack till orkestern för att ni spelar. You played wonderfully. I'm so happy that you wanted to do this with me. Thank you Matthew for conducting. Jag ska rikta några särskilda tack till Håkan Björkman. Jag tyvärr inte här idag, men som min lärare på KMH under de här 4 åren har det varit till och med. Han har gjort ett fantastiskt arbete. Han förtjänar en applåd trots att han inte är här. Jag ska också passa på att tacka andra lärare, folk som har varit med genom den här resan. Micke Oskarsson, det är Åke Länderholm, det är Leffe Pettersson som är här någonstans. Han kan också få en applåd. Han var den som fick en applåd. Tack till er! Ja, det var den här konserten. Tack för att ni kom!